Hej, mitt namn är Jen. Ett stort namn inom den feministiska rörelsen i Sverige och en huvudfigur under det svenska #MeToo-hösten har yttrat sig kritiskt om woke-kulturen och har vänt hela den feministiska rörelsen emot sig. Jag kommer i den här videon diskutera hennes artikel, motreaktionerna och hennes utspel efter kritikstormen. Cissi Wallin släppte en artikel på 1 maj som har fått en storm av reaktioner. I artikeln beskriver hon en feminism som blivit någonting helt annat än vad den en gång varit. Att den övertagits av någonting helt annat där alla ska vara med oavsett om deras övertygelser har någonting med kvinnokamp att göra. Hon beskriver en i hennes ögon viktig feministisk kamp som låter sitt budskap urlakas. Hon verkar i sin artikel ta avstånd från intersektionalitet, även fast det inte nämns vid ord. Hon har fått väldigt mycket backlash och har gjort en hel del människor förbannade. Alla feminister som jag följer, nästan, har sagt någonting om artikeln eller i alla fall likat och eller delat någonting kritiskt om den eller henne. Hon har vänt många, om inte alla, mainstream-feminister mot sig. Cissi Wallin är ett stort namn inom feminismen i Sverige med hennes 101 000 följare på Instagram, hennes upprepade besök i tv-soffan, hennes många feministiska projekt, bland annat Gardet, och hennes krönikor i Expressen. Hon har även gjort sig känd i samband med MeToo då hon anklagade Aftonbladet-profilen Fredrik Virtanen för våldtäkt och senare blev hon dömd för förtal. I en artikel skriven av Myra Åbäck Örman som har grävt en del i Cissi Wallins bakgrund i podden Haveristerna beskrivs Cissi Wallin så här. Det var som att hon satte tonen i startgroparna för den svenska MeToo-rörelsen då hon axlade den unika bördan som ena parten av den högst offentliga kändisoutingen som på något sätt fick symbolisera hela rörelsen. Vilt vevande och med långfinnarna i luften tog hon an sig rollen som Sveriges argaste kvinna. Sedan dess har hon bråkat med tidigare arbetsgivare, kritiker, män som grupp, kvinnojourer, sin egen organisations styrelse och många fler. I korthet skulle man kunna säga att hon tillbringat de senaste 3 åren med att bränna broar med allt från arbetsgivare till personliga vänner. Vill man som kvinna och feminist enbart fokusera på kampen för kvinnors rättigheter så kallas man numera snabbt för exkluderande, även diskriminerande. Alla ska få vara med i feminismen oavsett hur lite deras egna övertygelser eller agenda har med feministisk ideologi att göra. Några konkreta exempel. På senare år har kvinnoorganisationer, även kvinnojourer, börjat släppa in män som tycker att feminism också måste fokusera på män, på att se till att män slutar kolla på porr, slutar slå sina flickvänner eller slutar köpa sex. Det ska nu till stor del ligga på kvinnorörelsen att lösa. Det jag finner väldigt intressant med den här artikeln är att jag känner igen mig själv från när jag själv identifierar mig som feminist. Det var inte längre feminism som i kvinnokamp ens 2015. Det var redan då en massa andra saker. Man kan inte vara feminist om man tror på minskad invandring. Man kan inte vara feminist om man inte köper idén om icke-binär. Man kan inte vara feminist om man inte köper deras form av kroppsaktivism och så vidare och så vidare. Feminism idag handlar om invandring, spelar ingen roll om det är män eller kvinnor. Den handlar om funktionsnedsättningar, den handlar om miljön och veganism, den handlar om religion, den handlar om, listan kan göras extremt jävla lång. Vi behöver inte problematisera de här områdena eller feministernas tagningar på dem, men det jag vill ha sagt är att de här områdena kanske ska ha sina egna rörelser. Eller vi kanske ska ha en ny rörelse som innefattar alla de här grejerna så att feminismen i sig kan fortsätta vara kvinnokamp så som Cissi Wallin och många andra vill ha det. Jag tror att det är där skon klämmer för många nämligen. Det var en av huvudanledningarna till att jag lämnade feminismen. Och om man ska tro på de privata meddelanden som Cissi har fått och som hon har delat och som hon har pratat om, så är det många fler som känner så idag. Feminismen är en överideologi idag som genomsyrar för allting för många tjejer och är väldigt skadligt på många sätt i mina ögon.
Cissi Wallin kallar sig själv med sina egna ord för en hyfsat radikal feminist. Så jag och hon kommer inte på något sätt överens. Den här videon är inte en hyllning av Cissi Wallin. Det här är en video som undersöker hennes artikel. Eller framförallt undersöker reaktionerna som hennes artikel har skapat inom den feministiska rörelsen. Hon skriver att män på senare tid har blivit inbjudna in i feminismen, till kvinnojourer och till kvinnoorganisationer. Att feminismen helt plötsligt ska handla om män. Det har feminister sagt i flera år att den ska göra. Feminismen handlar om jämställdhet mellan könen och båda ska ha samma rättigheter, har de sagt. Men det har inte i verkligheten varit särskilt välkomnande för män. Deras idéer kring manlighet, om patriarkatet och den förtryckande mannen genomsyrar hela deras verksamhet. Mannen är fienden. Det gör det väldigt svårt för dem att välkomna män och faktiskt jobba ärligt med mansproblem. De borde vara ärliga med att feminismen är för kvinnor och därmed göra plats för andra rörelser som kan arbeta med andra frågor och grupper. Cissi Wallin säger själv i sin artikel att allting som feminister gör inte är feminism och att feminister såklart kan jobba med andra saker vid sidan om, men det behöver inte vara del av samma sak. Även transfrågan har mer och mer börjat definiera kvinnokamp. Transpersoners rättigheter är självklart jätteviktiga. Det som alla andra utsatta grupper ska slippa hat och förtryck. Men personer som levt som män i 30-40 år och förra året börjar kalla sig kvinnor kan omöjligen veta hur det känns att ha levt ett helt liv som kvinna. Ändå verkar stora delar av den feministiska agendan handla om dessa personers åsikter om kön och förtryck. Här skriver Cissi Wallin det som hon har fått mest kritik för. Det är här Cissi Wallin gör det gigantiska snedsteget att outa sig själv som TERF, eller det är i alla fall det som tolkningarna har varit, vilket står för Trans Exclusionary Radical Feminist. Hon har helt rätt i det hon säger, men vet inte och kommer aldrig veta vad det är att vara kvinna. Med risk för att låta superfeministisk och spela mina meningsmotståndare i handen, en vuxen man vet inte hur det känns att ha gått hela livet som flicka, tonårstjej, ung kvinna till vuxen kvinna. Han har inte vuxit upp med allt vad det innebär att vara det kvinnliga könet. I hur samhället bemöter oss, i hur vi rör oss i sociala kretsar, hur det är att bo i en kvinnokropp, hur det är att vara det fysiskt svaga könet. Den enda förståelsen som vuxna transmän verkar ha av kvinnor är just det sexuella. Det blir en perversion av den kvinnliga varelsen. Cissi Wallin tycker inte illa om transpersoner. Hon ifrågasätter inte heller deras existens. Hon ifrågasätter vuxna, nyblivna transkvinnors plats i utrymmen avsedda kvinnor. Vi återkommer till just det här segmentet senare eftersom att det just är där som skon har klämt mest. Även personer som vill vika ut sig, sälja smink och promota skönhetsingrepp har fattat att det kan vara ett smart karriärstrag att kalla dessa saker för girl power. De kallar sin uppenbart så kallade patriarkala pleasing för feminism. Ifrågasätter man är man blixtsnabbt dubbad till osysterlig och allmänt elak. Inga kritiska frågor får ställas, ingen friktion får uppstå. Alla ska bara vara kumbaya överens och alla ska få definiera fritt vad feminism är, oavsett om definitionen är såväl analys som historielös. Tillåt mig påminna om att feminism är en ideologi och kamp som syftar till att kvinnor ska ha samma rättigheter som män. Detta är feminism, en kamp för rättvisa, varken mer, varken mindre. Jag tycker även att det här stycket är intressant. Det finns, som många före mig redan har kritiserat, en extrem mängd motsägelser inom feminismen med idéer som inte passar ihop alls och motsäger varandra. Det finns även en marknadsfeminism där man har insett att det feministiska trycket säljer som smör. Det här stycket handlar enligt min tolkning inte om att hon motsäger sig feministkvinnor friheten att sminka sig och göra sig fina, eller hon motsäger sig inte ens skönhetsingrepp.
Hon är kritisk mot att kalla detta för feminism däremot. Hon är kritisk mot att kalla det feminism att göra sig vacker inför andra, och speciellt då män, och posera sexigt inför en kamera för att marknadsföra sin produkt och sig själv. Hon anser, så som jag tolkar det, att man går på knäna för patriarkala skönhetsstandards och sedan säljer det som girl power. Jag själv anser inte att flickor och kvinnor ska vika ut sig alls online. Sen är den definitionen väldigt diffus och jag anser att det finns en viss nyans där. Min tanke är att det är över för feminismen och har varit det länge. Jag själv tycker att vi kan jobba för kvinnors rättigheter och jämställdhet utan att kalla det för någon specifik sak. Feminismen som varit är över och har gjort sitt. Feministerna är inte glada. Den plattformen som de använder allra mest är Instagram och jag följer allihop. De har skrivit 3 artiklar, blogginlägg och massvis med Instagram-texter. I QX skriver en antirasistisk queer-feminist. Då passar Cissi Wallin på att skriva en hatisk artikel om hur alla inte är välkomna i hennes radikalfeministiska kamp. Jo tack, vi har vetat länge att radikalfeminister inte vill vara inkluderade, inte åt något håll. I rasifierade queer-kretsar har vi ett uttryck som heter vita feminister som handlar om våra systrar som tackar och tar emot vår hjälp och vårt stöd när vi står tillsammans i barrikaderna i deras feministiska kamp, men sedan vänder ryggen mot eller lyser med sin frånvaro när vi ber om deras. I Opulens skriver Mira Åbäck Arman: Dude! I Dagens Nyheter skriver Lisa Magnusson en dryg, sarkastisk artikel som jag inte hann läsa innan den låstes. En av dem som var först med alltihopa är Hanna Gustafsson på hennes blogg Fluffy Hannis, som blivit likad och delad av den stora Karin Kajan och Stina Wolter med flera. Hon jämför Cissi Wallins feminism med Madonna som sitter i sitt bad med rosenblad och beskriver corona som den stora utjämnaren. Utöver den här texten så har det skrivits, likats och delats hejvilt på feminist-Instagram, inte minst bland transfeministerna. Det som delats mest är, som jag nämnde innan, delen där Cissi Wallin säger: men personer som levt som män i 30-40 år och förra året börjat kalla sig kvinnor kan omöjligen veta hur det känns att ha levt ett helt liv som kvinna. Feministerna skriver att en man som kommer ut som kvinna alltid har varit en kvinna och att det är väldigt skevt att Cissi Wallin tar upp just den här gruppen transpersoner, då det finns väldigt många förtryck mot just transpersoner och det finns väldigt, väldigt många och mycket nyans kring transpersoner och transfrågan. Att den gruppen är väldigt stor. Det de verkar missa är att det just är den här gruppen som hennes problem ligger med, kan man säga så. Det de missar är att det är just den här gruppen transpersoner som hon har ett problem med. Men hon har inte ett problem med själva gruppen i sig. Hon har ett problem med att de ska vara en så betydlig röst i feministgruppen. Alltså i feministrörelsen, och att de ska helt plötsligt få ta del av kvinnojourer och kvinnoorganisationer. Det är ganska rimligt då hon faktiskt har problem med män och hon vill ha ett utrymme för kvinnor. Motreaktionerna har på något sätt visat Cissi Wallin har rätt. Cissi beskrivs nu som transfob, TERF kan man säga så, TERF. Vit cis-hetero feminist som inte har någon som helst uppskattning för någon annan grupp än vita cis-hetero kvinnor. Vilket ju inte är sant. Hon beklagar sig över den som hon ser det nya ängsligheten som tagit sig in i rörelsen, där man måste se efter allas behov, även de som hon inte anser har med feminismen att göra. Jag tror att det är den här vidspredda kritiken som hon har fått som leder till att hon går ännu längre än vad hon gjorde i sin artikel, och vad som följer är att hon helt tar avstånd från woke-kulturen och allt vad det innebär på hennes Instagram. Jag skulle kunna tro, utifrån det jag sett av henne, att hon går igång lite på den här negativa uppmärksamheten som hon har fått. Det som har fått feministerna att choka mest
är den här lilla charmiga grejen hon skrev under ett inlägg med en skärmdump av ett meddelande som hon har fått av ett fan. Hon hade kunnat vara del av högen. Gud vad töntig jag känner mig. Hon hade kunnat vara en del, jag har bara sett det där skrivet, jag vet inte. Hon har kunnat vara en del av högen 2016, som vissa nu säger. Det roliga är att folk är förvånade över likheterna mellan henne och antifeministerna 2016 då det begreppet pikade. Men det jag tänker är, hur skulle motargumenterna, skämten och dissarna kunna utvecklas om rörelsen i sig inte utvecklas, och det är samma stereotyper som deltar i den här rörelsen och det är exakt samma problem. Jag menar, Cissi Wallins problem är exakt samma problem som jag hade när jag var del 2015 liksom. Jag ska inte lägga, jag rekommenderar ingen att lägga särskilt mycket energi på det som Cissi Wallin skriver idag, för hon kan likväl ändra sig imorgon. Hon har inte gjort sig förtjänt av någon form av hon kan lika gärna ta tillbaka allting imorgon. Det som är intressant är att se vilka som stöttar henne, att läsa motreaktionerna och undersöka hur rörelsen reagerar. Det är en synd att ifrågasätta biologiskt kön och kvinnors rätt till egna utrymmen inom feminismen idag. Vi ska välkomna män som tror att de är kvinnor, hur de än beter sig och hur sent de än har bestämt sig för att vara det. Det finns en anledning till att den delen stack som mest i feministernas ögon. Jag väntar spänt på hur det här kommer att slå bakut. Jag tror att det kommer att finnas en ökande trend av TERFs även i Sverige. Vi brukar ju vara lite senare än alla andra. Men jag ska inte spendera mer tid på Cissi Wallin. Jag tycker bara att det här var lite roligt. Nu fick feministerna med spexiga färger i håret och sina allra egna pronomen någonting att köta om, och det fick även jag. Så tack Cissi Wallin. Hej då!